tänkte jag och Fanny vlogga, men Fanny är inte här nu. Som vanligt. Men vi ska hoppa med kaninerna. Vi ska hoppa krok, för det är kroktävling nu på lördag. Idag är det onsdag. Så men vi får se hur det går, för det blåser väldigt mycket där ute. Men jag hoppas det lugnar ner sig lite till kvällen. Nu är klockan snart 16:30, så det är ju ganska snart kväll. Men hon kommer kanske, typ. Jag vet inte, nu har jag inte pratat så mycket om när hon kommer. Jag tänkte att vi ska ringa Fanny och fråga vilken tid hon kan komma. Och eftersom jag filmar med min mobil så lånar jag min mammas mobil för att ringa Fanny. Hej. Hej. Ja, vilken tid kan du komma ikväll? Kanske klockan 6. Okej. Okay. Oj, mitt hår fastnar typ i lampan. Vi kan titta, vi behöver klippa klorna på mina kaniner. Mm. Men ska jag ta med en klorsax? Mm, jag har ju. Jag syns det sen. Ja. Hej då. Hej då. Ja, men Fanny kommer då som sagt klockan 6. Och det var ett tag sedan jag ringde. Nu är klockan 17:30. Och jag ska gå ut och bygga banan färdigt, så det är gjort tills hon kommer sen. Och det är inte sagt att hon kommer exakt klockan 6. Hon kanske kommer lite efter och sådär. Men, ja. Men vi går ut. Nu är jag ute vid hindrarna, men alltså det är så kallt ute. Jag måste typ hämta en tjockare jacka. Jag ska gå och se hur varmt det är. Jag skriver här ner hur varmt det är. Eller kallt. Men vi ska som sagt hoppa krok. Och jag kommer använda typ alla hinder, tror jag. Vi ska ha 9 hinder plus start och mål. Så vi börjar bygga banan helt enkelt. Nu är vi ut med några hinder, men jag har några kvar, som ni ser. Men det är så riktigt typ frost på gräsmattan på vissa ställen. Det är typ vinter på riktigt. Alltså jag fick gå och hämta en varmare jacka för det var så kallt. Men nu har jag i alla fall tagit ut alla hinder, så nu ska jag bygga banan. Så, nu har jag satt upp banan och jag satt upp på ungefär lätt höjd, för jag tror vi kommer hoppa med Alice och Elise först. Och om ni vill veta hur banan går, så börjar man vid det där, starten det där. Så går man till planke och sen det där. Så det, och så det. Och sen det där, hjärtat, den, och det där, och regnbågen, och så mål. Jag vet inte om ni fattar någonting nu, men ni lär ju se sen när vi ska hoppa. Och jag ska hämta stora stenar och sätta vid det här hindret, för det blir bara ramla omkull typ exakt hela tiden. För det blåser ju så mycket. Jag ska ta någon stor sten typ. Den här. Och den här. Men Fanny ska jag vara tullig på väg nu. Så hon borde komma typ när som helst. Nu är Fanny här. Hej. Och vi ska hoppa med kaninerna. Vi ska börja med Alice och Elise som är där bakom. Men nu är ju madrassen och Akita-skålen. Och här är Simbas nya madrass och hans gamla kitaskål typ. Nu står vi här på banan och vi ska öva på box med Elise och Alice. Som ni ser där. Det där svart, vit, gröna. Och ja. Idag ska jag testa hoppa med bogsel på Alice. Det där är fel, men ni fattar. Okej, okay, så nu ska vi hoppa. Och vi kommer inte filma så här typ när de hoppar ban. Utan det kommer liksom komma så här att de hoppar ett visst hinder. För de har inte jätte... Alltså de var inte så snabba idag och då är det bara jobbigt att titta på liksom. Så vi kommer göra liksom typ att alla kaniner hoppar 2 hinder. Ja, ni märker. Men nu kommer säkert videon på när de hoppar. Ja. Nu har vi hoppat klart och vi filmar inte så mycket, men det är bara jobbigt att filma. Och det blev mörkt, så ja, det blir så bra. Det är jättemörkt. Och nu dricker Teddy. Om ni undrar vad det som låter i bakgrunden. Och jag vet inte vad vi ska göra nu. Vi ska väl gå in. För det är jättekallt. Ja. Den här vloggen blir kort i alla fall. Det vet jag utan att jag ens har redigerat den. Mm. Fanny har nyss åkt hem. Och jag får avsluta vloggen själv. För hon har åkt hem då som sagt. Så hoppas ni tyckte den här vloggen var rolig. Fast den var väldigt kort. Men hej då.